We will be calling at Bishop Stortford, Tottenham Hale, and London Liverpool Street. The next stop will be Bishop Stortford. Please do not leave any belongings unattended. They may be removed without notice.
We are now approaching Bishop Stortford. This train is for London Liverpool Street. Tottenham Hale. Muito bem, estamos aqui.
Thank you.
Ingen
Tages Gesäß. Jag har också.
Will be London Liverpool Street. The next stop will be London Liverpool Street.
Här är det mini. Det var ett test, allt du gjorde var för att testa.
Estamos llegando a la estación London Liverpool Street. Fin del trayecto. Che modificato alla stazione di London e Liverpool, dove questa linea terminerà. If you require assistance with your journey, please contact our help point
or any member of staff. Vad kostar det här då? Tur och tur. Vad kallas det här då? Det kostar det, så det börjar 30 grader. Vad heter han i Robin Hood som samlar in pengar? Han är så snål. Det är så gräs. Nej, han är den här valgen. Han är så snål. Han får inte släppa på det. Valgen är så Sheriffen. Bra, ni Alla såg det. Men Linus! Vad har jag gjort?